tillbaka till en ny video här på min kanal. En lo-fi, alltså att jag använder den här kameran och ingen speciell mikrofon. Alltså att det är lite sämre kvalitet. Många brukar få tingles och det. Och jag tänkte göra det i mitt badrum idag. Och här har vi en tvättkorg.
duschen. Den har vi.